det är alltid målen och assisten och poängen som har saknats för min del. Och det är alltid det jag fått höra som ursäkt. Så ja, i år har jag verkligen bestämt mig och tränat oerhört mycket på min avslutsteknik och dels att ta mig till lägena. Så att även fast jag inte gör mål varje match så skapar jag mycket lägen, och det tycker jag är den största skillnaden. Vi har tagit oss till Göteborg för att träffa Johanna Rytting Kaneryd. Hon kom ju inte med i förra årets OS-trupp, förvånande enligt mig i alla fall. Men hon hanterade den besvikelsen på allra bästa sätt och har i princip sedan dess varit en av OS damallsvenskans absolut bästa spelare. Så platsen i årets EM-trupp, ja, den var väl så given den kunde bli. Hur stort känns det? Obeskrivligt. Alltså bara tanken så blir jag helt pirrig. För att vad jag förstått och hört ifrån mina vänner så är det liksom det största man kan vara med om. Och en upplevelse som man inte kan förstå om man inte har varit med om det själv. Så ja, det känns otroligt kul och stort. Vad tror du kommer att bli viktigt för Sverige som lag i EM? Nej, men att vi tror på det till 100%. Vi har otroligt skickliga spelare på varje position. Och får vi igång anfallsspelet så är vi ostoppbara. Så det handlar väl om timing och liksom sista tredjedelen och verkligen få till det. Det är väl den stora skillnaden. Och överlag då, nu kommer ni från ett VM-kval här under våren framförallt, där ni har mött, med all respekt då, sämre lag, även fast ni ändå fick slita mot Irland. Som favoriter och som högt rankade i världen, tror du att motståndarna kommer att bemöta er på ett annat sätt? Ja, det tror jag. Absolut. Nu är vi i den sitsen som du säger, och då tror jag att lag kommer göra allt för att stoppa oss, och de kommer vara desperata och kanske ändra lite i deras sätt att spela. Men jag tror också att det är ännu viktigare för oss att fokusera på våra spel. Sen absolut att man ska hålla koll på motståndarna, men det känns som en styrka att vet vi vad vi ska göra så då är vi otroligt bra. Johanna Rytting Kaneryd är född och uppvuxen i Lilla Kolsva utanför Köping i Västmanland. Där kryllade det kanske inte av möjligheter att spela organiserad fotboll tidigt. Men å andra sidan fanns alla faciliteter bara runt hörnet med både fotbollsplan och en tvillingbror som mer än gärna också ville spela fotboll. Nej, men det var min pappa som drog igång ett fotbollslag med mig och min tvillingbrorsa. Så jag körde med killarna när jag var 6 år tror jag började. Och hade en fotbollsplan utanför huset som jag alltid spelade på med honom. Så det var väl så det började egentligen. Sen så tog jag väl steget och förstod att jag kunde inte köra med killar så länge till. Så jag började spela med dem som var lite äldre flicklag. Och sen så småningom så gick jag upp till Forsby då i Köping. Och redan som 12-åring så började jag spela med damlaget med min mammas kompisar i division 2. Otroligt. Hur var det? Speciellt. Ja, det kan jag tänka mig. Jag kommer ihåg att de tyckte att jag var väldigt liten, ganska kort också. Så det var ganska stor skillnad storleksmässigt. Efter att, som vi hörde, debuterat redan som 12-åring i Forsbys damlag och sedan gjort avtryck i distriktslaget på Elitflick i Halmstad, fick fler och fler storklubbar upp ögonen för den unga ytterforwarden. Det blev till slut dåtidens stormakt Tyresö som fick Johannas underskrift, och bytet av omklädningsrum från Lilla Forsby i Division 2 till ett av världens bästa lag med superstjärnor på varje position måste vara ett av de mest häpnadsväckande byten av vardagsmiljö som någon spelare någonsin gjort. Så hur upplevde Johanna allt det här? Alltså jag kommer ihåg att jag var så jäkla nervös när jag skulle gå in i omklädningsrummet första gången.
Och typ jag såg alla de här stjärnorna, Caroline Seger och alla, och liksom bara, jag sett det på tv, men här kommer jag och ska träna med liksom. Det var speciellt, var det? Jo, men just också att någon, om du tränar med Forsby på torsdagen, då skulle någon hemma laga mat till två barn. Ja. Och sen gå in och sig bredvid Marta liksom. Ja, när du säger det så här så är det ju sjukt. Alltså där och då fanns det nog, det var bara att trycka på en knapp liksom och så bara, ja, ah, nu kör jag. Och fotbollsmässigt då, vad blev den stora skillnaden? Tempo, alla skillnader? Ja, allt egentligen, men tempot framförallt, det gick så otroligt snabbt. Och, gick det för snabbt? Ja, det gjorde det. Jag hann inte med. Alltså jag kommer ihåg att jag var med i någon, en av mina första passningsövningar, och trodde typ att jag ramlade varje passning för att det gick så jäkla snabbt liksom. Och på en, två touch och så hade väl inte jag riktigt jobbat innan. Så att det, ja, men det var tufft att känna att man hade gått från att kanske vara en av de stora stjärnorna i laget till att, ja, vara sämst. Och liksom bara försöka göra det så enkelt som möjligt och inte förstöra. Trots det tidiga kontraktet med Tyresö gick inte de första säsongerna i elitfotbollen på räls för Johanna. 2015 slet hon korsbandet för första gången och missade i och med det F19-guldet i Israel. Det stora genombrottet kom dock året efter då hon i Djurgården hade en kanonsäsong som även belönade henne med priset för årets genombrott 2016. Efter säsongen 2017 var hon redo att ta steget till toppklubben FC Rosengård, men slet på nytt korsbandet på säsongens sista träning och nytt hack i karriärsskivan. Men senaste tre säsongerna har Johanna etablerat sig som en toppspelare i Allsvenskan, och med ett utgående kontrakt i BK Häcken är det väl ingen vild gissning att hon har börjat tänka på nästa steg. Men vad ser hon sig själv om två år? Då vill jag vara i absolut en av topplagen i Europa och få spela stora matcher i Champions League och ja, vinna ligan helt enkelt. Och ser du dig själv ta ett mellansteg på väg dit eller direkt göra nästa sån här omklädningsrumsbyte till kanske ett av de bästa omklädningsrummen i Europa, eller landa någonstans emellan? Ja, men kanske lite någonstans emellan, men jag känner ändå att jag är redo för nästa steg, ett större steg. Sen, alltså allsvenskan är ju, damallsvenskan är ju en av de största ligorna, det får man ju inte glömma heller, så steget nu kommer inte bli lika stort som det har varit innan. Nej, det är svårt kanske. Ja, men sen tror jag absolut att det kommer bli en stor omställning, men ja, jag känner mig redo för det. Och vad ska ta dig dit? Vad ser du dig själv ha för spets? Och vad tror du att du behöver spetsa ytterligare? Ja, men framförallt då fortsätta göra poäng. Fortsätta vara vass. Och som mina spetskvaliteter är att våga utmana och göra de sakerna jag är bra av. Göra mer utav det. Jag tror att det är nyckeln, att jag gör det mer helt enkelt. Och att du klarar det på den nivån. Precis. Så oavsett att det kommer bli ett större steg nu, att oavsett motstånd så ska jag klara av att göra det. Det har ju liksom varit en trupputtagning som diskuterats där det på herrsidan, men även på damsidan innan, det pratas mycket om de sista platserna, men de spelar ju nästan aldrig i mästerskapet sen. Men här, hypotetiskt, skulle alla 23 kunna spela i EM. Det är otroligt. Ja, det är helt otroligt. Det är nog inte många lag som har det så. Och det märker man verkligen att det, ja, jag tror aldrig att det har varit sån hög konkurrenssituation som det är i år. Och var konkurrerar du då? Ja, lite beroende på vart vi spelar, eller hur vi spelar, om vi spelar med treback eller fyrback, men absolut som höger ytter främst tror jag. Sen höger ytter i ett 4-3-3? Ja, precis. Det är där du vill spela? Det är nog där jag känner mig som bäst. Sen har jag spelat mycket vänster också i klubblaget nu på senare tid och även lite som nia. Ja, jag kan vara överallt. I nästa avsnitt av Road to EM.
Efter ett brons i sitt första mästerskap, silver i det andra, är nu Peter Gerhardsson redo för tredje gången gilt med sitt svenska landslag. Häng med när vi i sista avsnittet drar till Uppsala för att träffa förbundskaptenen och hur han ser på mästerskapet som förhoppningsvis ska leda till det efterlängtade guldet.